Ja, en ekvation till här. Här har vi sinus 2x är lika med 2 sinus x. Så vi ska kolla vilka värden på x som ger den här. Ja, den här vill vi ju inte ha. Utan vi försöker skriva om sinus 2x. Och sinus 2x, det är ju 2 gånger sin x gånger cos x. Så vänsterledet kan vi skriva så. Då blir det 2 sin x cos x är lika med 2 sinus x. Och då gör vi så att vi flyttar över högerledet till vänsterledet. Då blir det negativt. Då har vi 2 sinus x cosinus x minus 2 sinus x. Det är lika med 0. Här ser vi att vi har 2 sinus x i den termen och i den termen. Det gör att vi kan bryta ut 2 sinus x. 2 sinus x och cosinus x minus 1. Det är lika med 0. Och här har vi tre faktorer. En faktor och en faktor. Och produkten ska bli 0. Då kan vi använda oss av nollproduktmetoden. Så. Antingen ska den vara 0 och den kan inte vara 0 för den är ju 2. Eller ska sinus x vara 0. Sinus x är lika med 0. Eller så ska den här faktorn vara 0. Cosinus x minus 1 är lika med 0. Och löser vi denna först då. Sinus x är lika med 0. Ja, vi kan titta på enhetscirkeln här. Då ska vi rita den. Den kan vi rita här. Sinus, det hittar vi på y-axeln. Sinus x är lika med 0. Det är ju när pekaren står här. Alltså 0 grader. Plus 1 gånger 360. Och sen har vi då 180 minus den. Det blir alltså 180 plus 1 gånger 360. Och vi ser om pekaren står däråt. Då läser vi upp på y-axeln. Då får vi 0. Och den här löser vi, då får vi cosinus x är lika med 1. Och cosinus hittar vi på x-axeln. Och 1 har vi här ute. Det betyder alltså också x är lika med 0 plus 1 gånger 360. Egentligen x är lika med plus minus 0 har vi ju egentligen här. Men det blir ju en enda lösning där. Och tittar vi då här på de här. Så ser vi att den här kan man ju skriva om. För vi har där, då är den 0. Där är den 0. Där är den 0. Och sen är 0 där igen. Så den här kan vi skriva som en enda lösning. X är lika med 0 plus 1 gånger 180 om vi vill. Och då ser vi också det att samtidigt som den är 0, då är den här också 0. Så den här lösningen ingår i den här lösningen. Så totalt sett så kan man skriva alla lösningarna så här. Eller så här. X är lika med 1 gånger 180.